Vill du byta plats? Det är bra om jag tar en hand. Så du kan ta det i Liban. Inte Liban, men kan bara ta det. Men jag kan ta det. Nej, nice. Bra, ingen press. Får du med dig killen? Jag måste bajsa. Se till en rullar. Ja, det gör det. Ja, men stöd. Say what you want, but it. Did you take a chance?